kan alltså, William, du får fan aldrig springa. Du har typ aldrig poppat en holy present, så när du väl gör det så glömmer du bort det. Nej, men det är... Åh, du, det här kan vi göra såhär... Men, va? Springer aldrig. När han väl gör det, glömmer bort att han... Eller glömmer bort att byta tillbaka. Immerseus där är allt. Ja. Kör nu fort, så vi hinner göra någonting om saken. Eller... Inte en holy present som han springer, med en tanke. Så mycket stenar överallt. Stacka lite mer, tror jag. Nej. Jag har någon spett som såg ut att ta en hel jävla hand. Stacks nu. Sånt åt. Ja, 4. Swirl kommer lång, ganska långt bort, men tanken kommer förlåt. Vi kommer behöva backa, tror jag. Alla kommer behöva backa. Ja, backa. Backa. Backa då. Jaha. Ja, det är skit. Jag vet inte, jag har inte tagit på dig tiden, tyvärr. Nej, jag gömmer mig. Det är mycket skit. Flängsta kan typ så. Ja, jag kommer att vänta dem 4. Wow. Hilla mig själv. Hilar inte mig själv, hilar inte mig själv. Vad fan tankar du? Ja, du tankar bossjäveln du. Jag kan inte försöka plocka av honom. Swirl, en av 12. Och backa. Jag hinner inte backa. Danse, trångs, det är långt smäll. Nej, jag vet inte. Jag kan inte hoppa på något annat sätt. Ja, platser. Ping. Jag inte gör någon healing hands. Gud, jävlar vad långt bort han var. Fick ett, tacksamt. Nu har jag fan range på Henke också. Så där kan du få lite heals. Ja, first time. Tillbaka. Tillbaka. Förlåt Lens. Jag vet hur olämpligt det är. Del. Inte bättre att spara. Inte nu, vi är det efter alltså. Ja, just det. Ja, just det. Jaha. Ursäkta. Kom ihåg det på bossen emellanåt då. Ja, inte nu. Oh shit, akta stärks ännu. När ni ser att ni blir dispellade, då är det bara att skjuta på. Swirl kommer på oss, Swirl kommer på oss, akta. Oj jävlar. Backa. Bara på inget här. Nej. Bra. Med AM och, ja nej. Jag kommer ta massivt med DMG nu. Tappas inte. Men det har du va? Jag lägger pain på dig. Ja, jag lägger pain på mig. Han har 4 kvar, sen ska vi ha fucking VL. Vad står det? VL nu eller? Nej, spelar... ta nästa post. Ja, det är känt. Nej, det här är bra. Nu får vi ner den här jäveln. Det är den här jag passen. Har tontat där. Flytta på min tontast. Riktigt jävla bra. Ja, då får vi ner kräket. Vi har svårt på två sekunder. Ja, vi kommer att få en svårt. Backa. Läns. Ja, lugna pucka. Få er positioner. Ut till ställena. Jag kommer behöva hjälp. Tror du det skulle vara? Ja, jag kommer också behöva hjälp nu. Det var inte jag blev på. Vill du ta den längst bort? Ta den längst bort. På väg. Gå och hjälp om du dyker ute. Jag tar här. Aan, jag vill ha en Aan. Lägg Aan. Yes. Dagen. Det är en som kommer förbi. Går inte stoppa nu. Kan du lägga en innervate på mig? Fort tillbaks. Eller? Ja, tillbaka. Bra innervate. Vad fan, är inte fas 3 nu eller? Eller fas 2? Eller... Nej. Köp, nu är det vanligt igen. Tack så mycket. Få upp stenarna då. Tack så mycket där nu. Kom och ställ dig. Yay! Sådär. Det är det. Strax kommer nu. Strax kommer nu. Vill jag ha med? Plocka upp dem. Vi borde göra det. Swirl för oss. Swirl undviker vi. Skörnen är jävligt bra. Fan vad Halo äter min mana alltså. Ja, det gör det. Det är kul. Flytta DPS på bossen här.
Har du mycket ads? Har någon ja, väldigt mycket ads på sig? Ja, mycket ads som fan på mig. Där. Bussen har inga stacks, den här. Nej, alltså stacksen blir också mindre desto mer liksom blir... Ah! Jag fick den där på mig. Jag är död. Rest. Gustav, det är du. Do your fucking duty. Jävla mycket... Jag tåntar nu. Porten är bossen. Chilla på bossen. Åh, shit. Split, utföra positionen. Good positions. Det är mycket healing borta vid gula. Dock blev det inte fel, det var bara jag som fel. Alltså, nu... Jag har inga hots, typ. Jag har inga alls. Jag hjälper dig. Jag har lite många. Jag... Vänta, jävelskap. Ja, trank, Gustav. Om du... Ska inte tranka alla här? Då! Nu. Jag trankar nu. Tranka nu. Spring in i tranken, gubbar, annars gör det här jävligt ont. Tänker. Det här är bra. Okej. Okay. Alltså han kommer ha mindre och mindre corruption så dör han varje gång. Jag har min AMS nu. Tjena, 22 stycken. Där. Då ber du. Stacks kommer nu. Jag tror en squirrel kommer snart. Kontat, hoppas jag. Squirrel kommer komma. Nej, squirrelen är lugn. Nu är den borta, allt är borta. Ligg bara på bossen. Heal upp, druid. Fan. Efter allt sen, det vill säga. Det är inte alls sånt. Thanks for world. Något hjärta. Ja, det är lugnt nu. Du kan komma längre in. Till positionen nu då. Yes, han är nere. Yes, vad blir du? Jag är lite alls. Spring, gubbs. Ja, men Adsen dör för fan på vägen. Jag har några i bilden. Det är lugnt. Nu är det många alls. Jag fick inga alls, jag går helt på delomis. Vi är två här. Och jag kommer inte kunna ta båda, behöver hjälp, Lansik. Oh, that's great though. Nova plockar en adfall. Bra, jag börjar med att taunta. Plocka, nej, jag har fancy såhär alltså. Ah! Någon svider nu kan jag säga. Två för stenar! Gustav, var är du? Jag står och healar mig själv. Tauntar du av honom eller ska jag skjuta? Kan vi inte bli några fler halos nu kan jag säga. Ska jag ta först eller? För jag har ju fortfarande aggro. Du hoppas den. Har du aggro? Ja, jag har aggro. Ja, men du! Cross the blast. Ja, jag tauntar. Sådana ingenting, bara ligg på bossen. Twirl om fyra. Stacks nu. Healing time! Swirl långt bort. Hej då, Sven. Tanksen kommer börja flytta på sig. Har vi mana? Jag kan juka lite snabbt nu innan. Swirl borta. Den jävla mana, Tidal. Vad fan skiten heter. Akta swirl. Akta swirl. Montag ut den. Sitter på skorna. Herreng jävlar. Jävla nyckeln. Tur med hjälp dig någon annan. Fy fan, nu behöver vi hjälp här. Det här kommer jag aldrig klara. Hjälp slisna nu. Alla som har heal, någon form av healing ability, gör den. Fan. Om det så är first aid. Men då. Kör hit och med. Nej. Fan. Vad hände? Du får 3 stycken där. Hämtar du. Jag är till bom alltså. Det finns ingen mana eller? På något sätt. Jag börjar tånta. Du är inne i vita. Sista stacka, nu stacka. Då. Stacka. Kom igen nu. Bara på bossen, inget annat. Ja, det ska bara... Åh, så bra! Överlevde du nu bara? Ja, precis. Ja, just alla tillbaka. Ja. Ja, men jag överlever. Jag fan AMS och det. Ja, men tillbaka snabbt nu. Fan. Jag min AM också. Ja, den lägger du inte än. Inte än. Den lägger du... Du tänkte säga, den lägger hela du handen, nu. Hela handen. Jag hinner inte. Kom igen, ja, shoulder pads! Ge mig! Vi börjar väl med någon jävel som inte har en legendary cloak som vill ha den där. Jag fick heroic jag fick heroic head. Vem har inte? Vad fick du? Jag fick heroic head. Kan du ge mig shoulder? Jag får ju i och för sig min legendary.